Mer än 2 månader har gått sedan valet och någon regering är ännu inte i sikte. För tillfället har Centerpartiets ledare Annie Lööf sonderingsuppdraget som löper ut på torsdag. Partiledaren har då haft en vecka på sig att komma fram till en lösning på regeringsfrågan, men det ser mörkt ut. Enligt statsvetaren Jenny Meidstam är det inte troligt att Lööfs sondering landar i något konkret. Däremot är det sannolikt att Centerpartiets ledare ber om ytterligare 7 dagar, sa Jenny Meidstam till Expressen i söndags, och det finns inget som säger att hon inte skulle få det eftersom de andra sonderarna har haft 2 veckor på sig. Centerpartiets möte i riksdagen på tisdagen sammanträder Centerpartiets riksdagsgrupp för sitt veckovisa möte. När Expressen frågar pressekreterare Hannes Hervjö om vilka besked Annie Lööf kommer ge sina kollegor, undrar han om frågan avser vad hon kommer prata om på gruppmötet. Därefter vill han inte bekräfta huruvida partiledaren kommer delta i mötet överhuvudtaget. Jag har inga kommentarer om vårt gruppmöte, men jag kan bekräfta att vi även denna tisdag har gruppmötet, skriver Hannes Hervjö. Inte heller gruppledare Anders W. Jonsson vill kommentera vad som kommer avhandlas på mötet, meddelar Centerpartiets presstjänst. Presstoppens oväntade beskedsprofilen Lars Stjernkvist, kommunalråd i Norrköping, är öppen för att ge någon annan än Stefan Löfven statsministeruppdraget på måndag. Den S-märkta författaren Christer Isaksson föreslog Annie Lööf, det vore ganska naturligt. Det skulle också vara bra att få en kvinnlig statsminister, det vore på tiden, sa han till Expressen.